That's bad. Smash a hand, man. Shut up. Anton. Individ från Umeå. Ingen tattare, men älskar tatta. Skills that kills. Briljerar. Matematiskt undernörd. Sätter sponsorer. Har du svårt att sova om nätterna? Känner du att du inte har energi nog till att sova? Har du en selfie? Så kan du gå från det där till det här. Yeah. En gång till. Anton. Mycket skillad människa. Mario, när man tittar på han. Från svensk. Veta att han kör igen, då kommer man bara spåla över. Han går vidare direkt till Anton. Skilla lite grabb. Från Sverige. Hudfärg svartvit. Spoken word Mario Perez Amigo. Gang signs. Gang. Yeah. En sista gång, en sista. Hold my drink, bitch. Yeah. We don't know that guy. Whoa!